Hej, välkomna hit till Bonuskanalen. Vi sitter i studion för att jag har köpt nya Forza Horizon 5. Och det är jättemånga som har velat att vi visar 240, 850, Supran, allt det här. Så jag tänkte att jag lägger OBS på full räck här på högsta kvalitet som möjligt. Visa lite vad jag kör för ratt, växelspak och handbromsinställningar. Och så tar jag med mina moderatorer från Discord så spelar vi. Vill du gå med i Discorden så finns det länk i beskrivningen. I den så spelar ju jag med er följare. Det är helt gratis, ni är bara komma. Vill man inte spela så kan man bara titta. Vi kör Forza 5, vi kör Assetto Corsa Drifting, Dirt Rally 2.0, lite rallycross, lite rally och grejer. Häng på, det är fett roligt. Men ja, vi hoppar in i det direkt. Morgon. Hörni, boysen. Om folk inte vet vilka ni är så ska jag presentera er nu. Vänta. Här till min vänster sida så har vi Strömgren. Moderator nummer 2 i min Discord. Hej hej. Och till höger så har vi Nilsson, eller Tendy Gaming, moderator nummer 1 i min Discord. Hjärtligt välkomna till Forza 5. Vi ska köra Vimers, eller nej, det är bara jag som har Vimer, eller? Jag har Vimer. Har du Vimer? Yes, såklart. Och Strömgren har en 2G. Yes. Så vi tänkte att vi ska köra upp för berget här och sen är det valfri bil ner, väl? Ja. Och det buggar ju lite och håller på lite, så att... Men är det så att någon buggar bort så kör vi vidare bara. Jo då, det blir som det blir. Ska vi prova? Jag ligger sist. Någon tar täten. Du, jag har inte däck för det här, märkte jag precis. Inte jag heller. Det här går ju görgött. Jag ligger sist när han åker om allihopa. Jag ligger sist, jaha. Men jag är ju slöast. Vad är det för närkontakt racing? Min orkar inte ens på trean. Jag är 24. Fyra var stopp. Så femman upp här. Herregud vad mycket däckrök. Där ja. Tog om på insidan. Det går ju så sjukt fort. Om man har slöbil, ja. Alltså jag har ju spelat det här i en dag, tycker jag att folk ändå ska få veta. Nu är du ju här ändå en tredje dag. Är det verkligen? Ja, men igår kan inte räkna. Jag var inne typ 20 minuter. Och det är mitt första Forza jag äger också.
Okej, vänta, paus. Jag vill ha en bättre bil. Nu har jag kört 240. Nu ska jag kliva upp lite. Är ni uppe redan? Nej, vi byter ändå. Får också byta? Ja, jag byter. Jag byter också. Jag ska åka Skyliner 33. Jag ska åka S13! Jag tror det blir Mustang för min del. Uff, kolla in den här Perlamon. Se till när ni är back in business. I am back in business! Men jag tror vi är osynliga. Nu ligger något på riktigt. Är alla redo? Ja. Jaha. Jaha, du är osyn. Då kör vi. Jag är uppe vid ikonen vid den här driftzonen. Så i mitten eller? Nu ser jag ert mål här bak. Ja, det var bara långt fram. Alltså. Så där försvinner ni direkt. Nej, jag tappade den. Varvstopps Janne. Ja, och kopplingsmots Janne också. Varvstopps Janne, back in action. Rattfladder Adam också. Det enda jag hör när du bakom. Nej. Åh! Det gick. Jag kan verkligen inte sladda med kameran på utsidan, alltså. Usch, vad äckligt det är. Nej, det är väldigt skumt när man kör med rått. Asså, det är så riktigt rört. Ja, bra. Han laggade iväg. Nej, vad snurrar jag. Aj, aj, aj. Kom igen nu, orka. Jag kommer igen nu då. Här kommer jag. Som ur en kanon. Oj, sten. Kom igen, Nilsson! Kom igen, Nilsson! Krama dörr, kom nu! Kom igen, Nilsson! Nej! Vad det gick? Det där var ett nytt sätt att krama dörren på. Door. Strömmingren! Välkomna till min och Nilssons dörr, aktiebolag. Börjar ta slut på väg. Ja. Åh, för tidigt hängt. Ah. Det är bra jobbat. Vi tog oss upp. Jo. Ska vi ta oss ner också då?
Ska bara, gå in här i mitt inventarie och välja en liten sån där, va? Jag vet inte om ni känner till den här bilen. Den kallas för Supra. Kanske de borde köra något annat. Och för följarna då så är jag väldigt ovan med den här Supran. Det här är en Formula Drift Supra. Vilket gör att den går väldigt bra, har väldigt bra grepp. Och allt sånt här som jag är väldigt ovan med. Då men, kör man ju Supra också. Men om ni är redo så gör jag då. Var är då? Då kör vi. Alltså, så härjigt. Vem är det som är och nosar? Jag bara kollar lite grann. Bara lite. Oj, där ute var det halt. Ja, jag har fatt. Kör på. Ni har så mycket med grepp. Ja, jag märker den här bilen har väldigt mycket grepp. Den orkar ju inte ens fyra. Vad är det för något? Jag kan inte sitta utanför bilen. Det går inte. Vad är det? Däckryck! Alltså förstår ni att jag ligger i den här röken och försöker orientera mig? Oj, då var nog. Här kommer du att omköra nu. Det gick ju så slut. Så hur ska jag kunna se någonting? Nej. Nej, nu börjar jag. Oj, jag kommer bak. Oj, oj, du tar... Jag tar trädet. Du tar trädet. Alltså när man lägger i fyran och får honom att snurra, då går det ju fort. Tjenare. Jag var tvungen så jag inte förstörde någonting. Oj, jag måste växa. Växellådshaveri. Nej! Jag trodde jag hade det.
Oj, oj, oj! Det var bra! Stå på nästa också. Alltså, hur ska man kunna se någonting? Jag fattar inte. Oj. Oj, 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 oj. Aha. Jag tog den med lilla vingen. Ja, lilla vingen. Ja, 1-6 med parkbänk. En Supra. Nej, men en en form av driftbil eller vad? Nej. Ja. E46. Ja, och E36 och E46, vad åker du då? Apropå det, jag ska visa folk inställningarna jag kör med. Jag vet inte vad ska man åka. Jag har ingen, den enda bilen jag har är en. För det första så går ni in på controls. Nej, det gör ni inte alls. Ni går in på advanced controls. Och sen väljer ni. Sen väljer ni. Nej, var var man valde det? Difficulty. Just det. Och sen så tar man simulation på steering. Det var det som var grejen. För då får man 900 graders rattvinkelfäst. Sen kan man ju binda handbromsar och man kan leka med linearity och grejer. Sen har man sin drifting BMW redo. Vänta, kan jag få gå och byta till lite driftingdäck? Jag har inte fått byta till det. Nej, men tillvänd av driftingstyrvinkel. Jag har ingen BMW med driftingstyrvinkel. Har du det? Nej. Nu kan jag köra så här. Det är lugnt. Jag får däcka med styrvinkel. Det här känns bra. Det är ju balta stor VT. Är ni redo eller? Jag tänker ta färden. Oh, jävlar vad stor han är. Inte på det sättet. Åh, vad hala däck! Det var inget lätt att gå från en FD-bil till det här. Nej, det var inte någon FD-bil till en stor 5-serie. Nej, hur går det? Utan styrvinkel och typ semi-slicks. Oj, hej! Ja, tack för kroppen. Varsågod. Alltså så här, det här är inget simulatorspel. Men alltså jag tycker det liksom beter sig vettigt ändå. Speciellt i kombination med grafiken. Men jag tycker ratten beter sig ändå bra för att vara ett sånt här spel. Ja, exakt. Åh, vad den här inte orkar trean. Nu beter det sig ganska bra med ratten här. Nu beter det sig som jag vill. Vad ändrade du? Ingenting? Jo. Force feedback, center spring och... Där, ja. Jag rullar fortfarande varvstoppsligan.
Du, jag hade också gjort om jag hade kunnat nå mitt varvstopp. Jag orkar inte. Jag är verkligen inte den bästa på drifting. Just det, det vi snackade om tidigare. Biljuden. Alltså de har ju redan fått till ljuden bra. Oh ja, absolut. Speciellt typ när man kör liksom inte supertrimmat. Utan när man kör liksom igenkänningsbara ljud. Typ som att stoppa i en 6a i en 240. Den låter precis som en M50 gör. Vilket jag tycker är imponerande. Jag tror aldrig en M5 har blivit med i kopplingsstumpen den här. Säg inte det. Strömgen, ser du hur det här går? Ja, jag ser. Du har inte ens något däckrök. Nej, men jag kom inte sidledes. Och därför frågade jag om jag kunde byta styrvinkel åt ett bättre däck. Nu är jag strömmen, ska du på det här? Ja. Hold up. Måste ta fart. Varför rör du inte? Jag ska byta bil. Nej. Knuffa inte ner mig. Nej. Här är ni en fråga efter. Nu ska ni få se Volvo 850. Är hon bakhjulsdriven? Hej, jag fick komma ut på vägen igen. Oh. Ah. Går vi fast travel? Till mig? Ja. Ja, kom. Har du stannat? Ja, ska jag inte göra det? Nej, men jag gick typ väldigt långt framför dig. Vi drar bara, välj valfri cruisebil. Så visar vi dem lite av mappen. Ja, men då är jag fan nöjd med bilen i håll. Ja. Jag ska ändå byta bil. Ja, tjena. Tjena. Kolla här då. Tryck i barnen. Oj, oj, oj. Strömgren med eller? Ja. Yes. Ta täten du som vet. Täten. Eller ni. Ja, här är Boost Boys. Nu kör vi. Nej, vad det går fort. Det är en 850, klart den går fort. Oj, oj, oj. VTEC. VTEC, du menar väl Vanos? VTEC. Ja, oh, nu försvann det sig. Oh! I got this, bro. Oh, I got this. Och på 50 är nice alltså. Alltså det här spelet är väldigt fint. Oh ja, verkligen. Jag ska byta bil. Oh! Det är lite att stanna mitt på... Mitt på vägen. Mitt på. Jag har inte så många bilar så jag tänkte att jag vinner och visar dem en till. Typ.
Jag har inte visat dem min Supra. Min nya Supra. 20, 20. Tada! Det är någonting med mig och vingar. Om man så ska man. Ja, det står inte upp. Nej, vad? Byttad S15. Nice. Här har du grejer. Är du här, Strömgren? Nej, jag ser ju inte. Ja, men du är här. Vi kan rulla. Ja. Vi rullar samma håll som vi gjorde nyss. Ja. Jag är vid någon korsning typ. Vi åker. Ja, vänta. Adam du snurrar i cirklar på min skär. Ja, nej. Jag har fortsatt rakt. I full makaron. Ja. Där kom du. Måste bara hinna i kapp också. Följ vägen bara. Ta inga avvikelser. Nej, jag ser det. Nu ger vi på här. Nu ska det gå fort. High speed drifting. Där är Strömgren. Va? Jag ser dig. Vi är bakom dig. Jag ser inte er. Varför? Nu flyger vi förbi. 300. Nu. Oj. Sådär. Backwards entry. Ja. Oh nej. Så försvann igen. Här kommer en fin högerböj. Men nej, kom igen. Så är det. Jaha. Gud vad jag är dålig på det här spelet. Och den där R34 låter mysigt. Ljudet här, det är fin. Bra jobbat. Fortsätt efter vägen. Vad är det som händer? Irriterande. Men! Nu drar jag bort. Vart är jag någonstans? Jag är i huvudet. Ja. I huvudet. Så du är alltså ute på gräset? Nu ska jag klara den här. Det där gills. Det där gills. Han är oschysst, när han sitter och jobbar, det är inte att gippa. Schysst. Ja. På väg. Ja, jag är nere. Oj, sorry. Oj. Det var ju fan snö. Det var ju hat. Snö är hat.